Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Halloween 2, eller Alla helgons blodiga natt 2 som den heter på svenska. En amerikansk skräckfilm från 1981. Detta är den första uppföljaren till John Carpenters mästerverk från 1978. Filmen tar vid precis där första filmen slutade, med att Michael Myers blir skjuten av Dr. Loomis men ändå lyckas fly. Laurie Strode, som var den tjej som överlevde förra filmen, har hamnat i chock och blir skickad till sjukhuset. Men det dröjer inte länge innan Michael dyker upp även där. Dr. Mixter, it's an emergency. Dr. Mixter, it's Laurie Strode. She's had a reaction to the medication. You better come quick. Det visar sig nämligen att Laurie och Michael är syskon. Och Michael vill av någon anledning ta död på hela sin familj. Problemet med en film som den här är att den ska försöka följa upp på ett mästerverk som originalet. Det är ganska omöjligt bara det. Men man har också tagit in en regissör som inte förstår sig på genren eller ens Myers som rollfigur. Detta var regissören Rick Rosenthals första film och han är annars mest känd för Halloween Resurrection. Den 8:e filmen i serien. Som är ännu sämre än den här. Den är faktiskt allmänt ansedd att vara den sämsta i serien. WAR special bullet. Police in Haddonfield have just made the grisly discovery of 3 bodies in the upstairs bedrooms of this house. It appears that the murders took place sometime early this evening. Authorities have confirmed that all 3 of the victims are teenagers, 2 girls and a boy. Police are searching the entire area for a mental patient who escaped last night from the Smiths Groveland County Sanitarium. He is now believed to be at large in Haddonfield. Detta var också filmen som introducerade den mest korkade intrigen i filmhistorien. Ja, jag skulle faktiskt gå så långt och då vet jag att Sharknado existerar. Att göra Laurie och Michael till syskon är oändligt dumt. There's a file on Michael Myers that nobody knew about. I've seen everything. No, it was hidden, sealed by the court after his parents were killed. Now after the governor heard what happened tonight, he authorized Dr. Rogers to open it. What file? That girl, that Strode girl, that's Michael Myers' sister. She was born 2 years before he was committed. 2 years after, his parents died and she was adopted by the Strodes. They requested that the records be sealed in order to protect the family. Jesus, don't you see what he's doing here in Haddonfield? He killed one sister 15 years ago, now he's trying to kill the other. Tonight, after I shot him, where did they take her? The clinic. Where? Do you know this area well? Inte nog med att det förstör poängen med originalet, men det förstör också mystiken med Michael Myers. I första filmen är han en galning som dödar utan ranson. Här ska han hämnas. Snacka om karaktärsmord. Carpenter och hans författarpartner Deborah Hill var inte intresserade av att göra en uppföljare då den första filmen funkade som en fristående film, men blev erbjudna en stor hög pengar och valde att skriva manuset. Carpenter var dock väldigt missnöjd med slutresultatet och han är verkligen inte ensam. Den här filmen saknar allt som gjorde första filmen så bra. Men framförallt finns det ingen spänning. Morden är inte intressanta dem heller och till slut bryr man sig inte ett dugg. Wait, Laurie! Som helhet är det en tråkig och ointressant skräckfilm som mer gör en ledsen än rädd. Ledsen för det oceremoniella karaktärsmordet på en av skräckhistoriens mest intressanta skurkar. Betyget blir en etta. Om ni tyckte om videon så tryck på gilla-knappen och prenumerera gärna.
Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra två videos ni inte tycker om?